Expo i Dubai, det börjar 20 oktober, tror en del, nästa år. Och slutar 10 april år 2021. Och man brukar säga att Expo eller världsutställningar, det är ett OS i kunskap. Det har hållit på sedan 1851, det första i London, 1897 i Paris, Eiffeltornet. Och den där i mitten där, Al-Wassel, kommer vara deras sån här byggnad för bemärkelsen. Men jag tycker det är fel, för att för oss har Expo 2020 redan börjat. Och jag ska ta så småningom några exempel på vad det är som har börjat. Varför ska Sverige vara med? Och då kan man säga att det formella svaret är tre. För det första så går Expo ut på att sprida bilden av landet. Så att det som är för allmänheten, den utställning som vi ska skapa, den ska berätta historien om Sverige. Hur vi lever, vad vi lever på, hur vår kultur ser ut, matvanor, precis allting om detta. Och det ska vi göra. Men det andra syftet som vi har, det är ju att öka exporten från Sverige. Därför att vi är det land i världen som är mest exportberoende. Och det här är inget nytt, vi har hållit på med 2000 år. Och när man berättar det nere i Dubai, då säger de, aha, det är som på Vikings, den här tv-showen då. Ja, säger jag, i huvudsak är det samma sak. Vi har bara utvecklat affärsmodellen lite grann. Vi har upptäckt att om vi inte slår ihjäl våra kunder så kan de köpa fler gånger. Vilket är ett klart framsteg om man jämför med The Vikings. Men i huvudsak så är det faktiskt sant. Och jag brukar säga det. Ett litet land så långt norrut, så nära Ryssland och så långt från Gud. Vad fan ska vi göra? Vi måste fixa det här själva på något sätt. Och det mesta vi behöver till vårt land kan vi inte producera själv. Vi måste köpa det. Så hälften av allt det vi tillverkar i Sverige säljs utomlands. Vi brukar ju jämföras ibland med de här stora exportländerna, till exempel Japan. Är det någon som vet hur mycket av Japans produktion som exporteras? 11%. USA? 7%. Det vill säga att egentligen har de ingenting att lära oss om export. Vi har däremot jäkligt mycket att lära dem om export. Det är bara att det är sådana jättemarknader, så att i Sverige måste man tänka direkt när man har en innovation eller man börjar en verksamhet att bli global. Därför att vi har en för liten hemmamarknad för att räcka till helt enkelt på väldigt många olika områden. Det tredje syftet, det är att vi ska, och det är nytt, det är att vi är numera så innovativa att vi har fler innovationer än vad vi har pengar att investera i. Så att vår uppgift är också att hitta investorer nere i arabvärlden som kan hjälpa oss att investera i nya innovationer som kan bli tjänster eller produkter. Och det här är den officiella historien. Men det finns också en inofficiell historia vad det här handlar om egentligen. Och det kan ni titta se varje dag på nyheterna exempel på. Vi är i en brytningstid där digitalisering går in i precis varenda verksamhet som finns. Det kommer snart gå in i er. Alltså det är den som är mest motståndskraftig kanske i världen är väl svensk offentlig sektor för digitalisering. Men i övrigt så har den väldigt stort genomslag. Och det här ändrar på allting. Vad det gör för företag är att de vet inte hur värdekedjorna kommer att byggas framåt. Jag ska ge ett exempel på det. Road and Transport Authority, alltså deras vägverk i Emiraten, ringde upp mig och frågade, kan Sverige hjälpa oss med självkörande bussar inne på Expo-området? Såklart, så det är klart vi kan. Det är inte rocket science, det är ett avlyst område och sådär. Och då säger jag att, jaha, då ska vi ta kontakt med företagen här. Vilken är det naturligt, vad tror ni? Volvo, Scania? Nej, det är Ericsson. Därför bussarna är de samma. Men hur styrsystemen ska utformas är det som är nytt. Så att hela förädlingsvärdet nu, att få ett system för självkörande bussar, det ligger i 5G och i någonting annat. Och det här gör att ingen vet hur värdekedjan ser ut i framtiden.
Plus att vi vet att när digitaliseringen kommer in så måste lagstiftning, förordningar, allting ändras. Så att det går inte att göra nya förändringar med nya teknologier utan att alla tre är med. Forskningen, offentlig sektor och privat sektor. Så att utveckling är ett ansvar för alla de här tre. Många länder har valt en annan strategi i dagens värld. De säger så här att om vi avskärmar, bygger en mur runt vårt land eller ännu hellre runt våra marknader så behöver inte vi anpassa oss till digitalisering. Vi bara förbjuder andra länder som gör det att importera saker. Och det kan vi säga, det har man försökt förut. Det försökte amerikansk bilindustri på 70-talet. Sen dess har det inte gått att sälja amerikanska bilar någon annanstans i världen utom i USA i princip. Man hamnar efter och det är en säker väg till fattigdom. Och vi tror att det är oerhört viktigt i det här läget att det politiska budskapet i världen, i valet mellan att vara rädd för nya teknologier och låsa in sig eller att vara nyfiken och ta del av dem och fundera ut hur man ska använda dem på ett vettigt sätt, så är det senare som måste vinna. Annars går vi mot en värld som inte är särskilt behaglig om några år. Den kanske är redan obehaglig till en viss del. Så att vad vi tycker att det här handlar om, det är att slå ett slag för nyfikenheten, för människans kreativitet. Människan har alltid drivits av vad är bortom nästa flodkrök eller på andra sidan berget eller bortom stjärnorna eller vad det nu är för frågeställning. Och inte låta oss ledas av rädsla och inlåsenhet och se allt och alla som fiender. Och det är egentligen vad det här handlar om. Plus att vi säger att det går inte att formulera det om inte hela samhällena är med och tar del och skapar det här. När det gäller det här första då, att ge Sverige rykte, där kan vi bara misslyckas. Vet ni varför? Därför Sverige är redan etta på World Reputation List. Det går inte att komma halva så att säga, nästa år eller bli ännu bättre. Så där kan vi egentligen bara förlora. Och i bästa fall, om allt går bra, så blir det status quo. Men det ger också i den här osäkra världen väldigt tydliga tecken på att andra länder vill ha med oss när de gör sina omställningar, när de hittar på nya saker. Och vi får fler och fler förfrågningar från hela världen om just det. Ta till exempel AstraZeneca, en av dem som är med oss. Det är ju ett UK-företag idag. Det är deras hemmahamn är Storbritannien. Men de är inte med i UK:s paviljong. Därför att vara engelsman ses inte så blitt i hela arabvärlden. Brexit gör att Astra är lite rädda för affärerna framåt i tiden. Och de har funnit att här på de här marknaderna så är det idealiskt att ha en svensk hatt. Och därför är de med oss, men inte dem. Det här är vår organisation, den tänker jag bara vifta förbi. Men det är advisory board här nere. Det finns ett antal stora som går in med minst 10 miljoner i det här projektet. Och vår hela budget är på 175 miljoner. Hälften betalar staten, hälften betalar näringslivet. Och de som går in på minst 10 miljoner, och här uppe från norr så är det LKAB som är en av dem. Och de är med i ett advisory board och får egentligen påverka hur både utställningen kommer att se ut, men också vad för att använda övervåningen i paviljongen som är till för att göra affärer eller skapa politiska möten eller vad man nu har. Det kommer att vara över 200 deltagare och då är det både länder och organisationer. I antalet länder idag är det 192 som är med. Det är nästan alla länder på jorden. Det är bara några fattiga från Europa, som Island och Danmark, som inte är med. Annars är alla med. Vi är ju väldigt ledsna över att Danmark inte är med. Det är ofta en konkurrent till oss, såklart. Men det här är också den första egentliga världsutställningen som är riktigt internationell. Förra gången Sverige var med, vi är inte med varje gång. Vi är bara med när näringslivet tycker att vi ska vara med. Sist för 5 år sedan var det i Milano, Italien. Och det säger näringslivet, det är redan hemmamarknad. Där behöver vi ingenting.
Så att där var man inte med. Det var i Shanghai för 10 år sedan, eller det blir 10 år, 2010. Och då var 97% av alla besökare kineser som var ditbeordrade av regimen, så att säga. Och mindre än 1% av de som kom var politiker eller affärsmän eller så. Här kommer 70% inte komma från MENA-regionen, eller alltså Mellersta Östern, från Nordafrika bort till Indien. Utan de kommer att komma från hela världen. Och jag tror jag har med en sån bild. Här ser man verkligen hur spridda skurar är. Så att även om man inte är intresserad av just Mellersta Östern, som i och för sig är en intressant marknad, så kan man möta alla de här andra marknaderna. Och 20% av alla, av de 25 miljonerna som vi hoppas ska besöka det här, och vi hoppas att 1 miljon av dem kommer till den svenska paviljongen, det är rätt mycket. 20% av dem är affärsmän, politiker, offentliga tjänstemän och andra som är intressanta när det handlar om att skapa kontakter, relationer och så vidare. Och apropå det med relationer, när vi hade jobbat ett halvår med det här med bussarna, så upptäckte de att ja, vi kommer inte ha lagstiftning i kraft, vi kommer inte ha nya regulatorer som är internationellt. Det kommer inte heller hinna trimmas in nya 5G-systemet. Det tar ett par år att göra det så exakt att det går att använda på de här bussarna. Så det blev inget. Men vad det blev istället var att de köpte 374 bussar av Volvo. Därför att vi hade byggt upp relationen. Och så passade de på att köpa till Abu Dhabi 300 bussar till från Volvo. Så Volvo har gjort en sin största affär på de senaste 15 åren genom att bygga en relation, att vara med och försöka lösa ett visionsproblem men som inte blev något av. Och det är där jag menar att vi inte väntar. Vi håller på nu. Vi bygger upp kluster i Dubai mellan svenska företag. Och ta till exempel, jag har ju varit mycket i Västerbotten och pratat life science, för jag är ju fortfarande ordförande för det programmet. Så har vi bildat ett life science-kluster där. Där Ericsson nu har gått in. Så det är första icke-företaget, alltså som inte kommer från sektorn. Och Astra och de är intresserade av frågeställningen. Hur ska vi använda 5G? För de kommer vara först i världen med export här kommer att ha 5G. För att koppla upp sjukvården i framtiden. Vad är det i första hand vi ska göra och satsa på? Och vill man vara med och utveckla sin sjukvård så bör man vara med här och kolla vad är det som händer. Och det är svenska företag som driver det, och vi kommer också göra det med emiratiska staten delvis för att testa fram nytt. Så att det har redan börjat. Det här ser det ut, området ut. Det är 4,5 kvadratkilometer. Det är lika stort som Södermalm i Stockholm. Det är området. Och ni ser att det är som 3 blomblad, och det är mobility, opportunity och sustainability. Och vi kommer att ha vår paviljong här i sustainability. Men vi är också godkända och kommer att hjälpa emiratierna med opportunity-paviljongen. Därför att vi säger att sustainability, det är en hygienfråga. Men opportunities är, hur löser vi de frågorna då? Och inte bli tappar modet. Så här kommer paviljongen att se ut. Och vi vill leva temat. Deras tema är Connecting Minds, Creating the Future. Som det heter på nysvenska. Och vår är Co-Creation for Innovation. Och vi vill att det ska synas i paviljongen att det är det som är vårt tema. Så att man går in i en svensk skog, förmodligen västerbottnisk, vad vet jag. Men det är också moriska eller arabiska designmoment i byggnaden. Och det är för att visa att det är co-creation som gäller. För att hur duktiga vi än är, så är det så att 98% av all publicerad forskning i världen är inte gjord i Sverige. Så att vi ska vara där och lyssna och lära och ta till oss också. Och till exempel, jag har sett på er dagordning här. Vi har en överenskommelse med USA att vi ska göra en AI-vecka gemensamt. Det har nämligen träffats just ett avtal mellan MIT i Boston och KTH i Stockholm. Och på detta ska vi basera. Sen har KTH gått vidare och gjort avtal med KI
med Stockholms universitet, och vi kommer att föra diskussioner med Linköping, Umeå, Lund om samma sak och säga att vi ska visa upp lösningar i AI. Och i och med att de är med så kommer det bli rätt mycket som berör välfärdsfrågor, såklart, eftersom KI och andra är med. Men den är väldigt vacker. Vi hoppas också att den går att bygga. Därför att den här byggnaden har inte en cementgnutta i sig. Den är positiv, nettopositiv när det gäller koldioxid och avtryck. Det binder mer koldioxid än vad vi ska, än vad som utlöses, så att säga, av själva byggandet. Och det här är första gången en sån här stor fastighet har med ny svensk teknologi, för första gången också där fundamentet, grunden, är gjord i trä och inte i något annat. Och det är en svensk uppfinning att man lägger 10 decimeter av någonting som heter glasskum. Man gräver ner så blir marken helt stabil. Och sen går det snabbt att plocka upp. Det mesta prefabriceras, mesta här uppifrån. Och skruvas ihop där. Vi följer just nu, vi har varit ute och fotat de här träden när de huggs från där de huggs i skogen och skickas ner. Och den blir också snabb att ta ner efteråt. Och vi tänker den är helt återanvändningsbar. Vad den också kommer att göra, den är ungefär mellan 2500 och 2700 kvadrat, så det är rätt stort. Och ni ser här uppe att det är solpaneler som är blått där. Och vi kommer att använda oss av både små och stora svenska företags uppfinningar när det gäller energibesparing. Och jag blev uppringd faktiskt för en vecka sedan nerifrån, och så säger de att det är någon jävla galning som ska ta in vätgas på området. Det får man inte ha. Jo, sa vi, det är ingen galning, det är vi. Därför att vad vi gör är att vi låter solcellerna styra en bränslecell som tillverkar kyla. Och skulle det här funka som vi hoppas att det gör, för det gör det tekniskt teoretiskt, då finns det en helt ny princip att solen kan kyla, och de har stort behov av att kyla där nere när det är 50 grader på sommaren och så. Och det är ingen som har producerat någon annanstans i världen en kyla som kan produceras med solceller. Vi har absorptionskyla också och mängder av sådana uppfinningar. Så att hela paviljongen kommer vara best practice när det gäller både byggande, allt i trä, återanvändbart, men också hela energisystemet. Och vi lyckas inte riktigt, men till och med 90% av hela vår elförbrukning kommer vi tillverka själv. Och 10% måste vi få. Så här kommer det se ut inuti ungefär. Det ska vara som en vandring genom skogen. Och här kommer det viktiga då. Det här är utställningen där nere. Och här ser ni de 5 temana som är våra prioriteringar. Och vilka är då prioriteringarna? Jo, det är de samma som vi har gjort i Sverige. Och där egentligen partierna i riksdagen är helt överens om det. Det är biobaserad och cirkulär ekonomi. Det är uppkopplad industri och nya material. Det är nästa generationen transporter och resor. Mycket självkörande där. Det är smarta städer och det är life science. Och det här kommer huvudtemana vara. Och där har vi ju redan svenska samverkansgrupper på alla de här 5. Där forskningen, offentlig och privat sektor samarbetar. Så vi har otroligt mycket redan som vi vet ska köras in programmässigt i det här. För att ta Smart Cities här. Vi hjälpte med en annat sånt där kluster. Så är det så att Saab håller på att ge ett anbud på världens största flygplats som håller på att byggas i Dubai, som heter Al Maktoum-flygplatsen. Den nuvarande är tredje störst i världen, Dubais flygplats. Den tar ungefär 85 miljoner passagerare per år. Den här kommer att ta 250 miljoner per år. Och Saab har uppfunnit trafikledarsystem som gör att de slipper bygga 11 torn. Och räcker med ett enda torn. Och sen har man kamerasystem. Och sen delar man på det här jobbet. I grannemiraten i Abu Dhabi styrs redan alla 4 flygplatser från Arlanda. Här i Sverige. Och man kan då dela på jobbet. Och vara dygnet runt. Och vara i olika länder och trafikleda. Och allt blir effektivare och mycket billigare.
Och när vi hade träffat dem och samarbetat, de vill ha svenska Sigma, ska bygga ett labb för nya algoritmer för användning inom flyget och sånt där. Men då säger de plötsligt, ja men vi ska ju också bygga en stad runt den här flygplatsen. Den heter Dubai South och det ska bo 1 miljon människor. Och vi vill samplanera den med Sverige, för när vi har tittat runt bland världens länder så är ni som har flest smartlösningar. Men vi ska vara den smartaste staden i världen. Och plötsligt från och med nu, och det kommer du skicka redan efter sommaren nu, en gäng från smarta städerna i Sverige som kan rådgiva om allting då. Vatten, avlopp, byggnader, energi, sop, precis allting. Och det är en gigantisk marknad och möjligheter att för svenska varor. Absolut va. Men också tjänster och tänkande. Och väljer de våra lösningar, ja då råkar ju våra produkter passa. Det är i allmänhet så det går till, att man köper ett koncept hur det här ska fungera. Här uppe är konferensavdelningen och alla som är med kommer att få tid här uppe dit man kan ta kunder. Vi kommer att ha svenska ministrarna, kungahuset, alla sådana på besök. Och här kan man ta upp dem då och här får man bedriva kommersiell verksamhet. Det får man inte göra i utställningen där nere. Ja, vi har ett café som den största restauratören i Emiraten driver. Vet ni vem det är? Den som serverar flest måltider i Emiraten. Ja, IKEA naturligtvis. Så är det faktiskt. Vi kommer att ha två stora hörsalar som sammanlagt har 200 personer. Vi kommer att ha ett par styrelserum. Här uppe i lobbyn kan man ha utställning. Den får vara då kommersiell. Det är inte den permanenta utställningen som är nere. Och man har tillgång till kök. Vi kommer att ha banketter och sen har vi lite kontor och så. Men här uppe kan man bjuda in då sina kunder eller de olika länderna. En del storföretag tar en delmarknad om dagen så att säga. Så vi tar Saudi idag, så tar vi Egypten imorgon och så vidare. Det har visat sig historiskt att vi kommer att ha väldigt mycket nya kontrakt ut av en sån verksamhet. Högst upp på toppen har vi också för 250 personer ungefär en terrass med en bar. Och Dubaiare frågade mig, är det en salladsbar? Och då svarade jag bara, absolut. För det är absolut som kommer att driva den. Vi vill använda då skogen som en metafor va? För samskapande. För allt i skogen är under ytan och uppe i toppen sammankopplat. Och det är ett fungerande system ihop. Och så går samskapande till också. Och vad Sverige är särskilt duktiga på faktiskt, det är nu när vi ser att nya innovationer kommer sällan inom en område, kommer sällan enbart från till exempel medicinsk forskning, utan de uppstår i gliperna mellan olika teknologiområden. Och då måste man också av det skälet samarbeta över värdekedjorna som de ser ut idag för att komma på och hitta på de här nya sakerna. Det här kan ni titta på, ni som är intresserade, så ser ni vilka hashtags vi har och man kan gå in på nätet och titta vilken kommunikation vi har. Vi har det där, så ser vår logga ut. Vi håller på också att förhandla med Dagens Industri om att bygga in en studio i paviljongen så att man kommer ha sändningar där nerifrån dagligen, hoppas vi, om vad som händer i den svenska paviljongen. Vi är idag uppe, vi har 350 programpunkter. Det kommer att gå upp till ungefär 500 och de föreslås av ni som är med. Och jag såg det att när jag åkte upp hit så hade Sven Otto Littorin skrivit en av sina artiklar han har ju flyttat ner till Dubai i en av tidningarna. Och så skrev han, fan här kan man inte få tag i en vettig ost. Allting är såna färdigskurna inplastade bitar. Där det är svårt att skilja på innehållet och förpackningen så att säga. Så att där har ju Västerbotten en klar
möjlighet med ost. Vi kommer ha vår nationaldag. Den kommer ju ändra eftersom det här går under vinterhalvåret. Nya nationaldagen i Sverige är numera 15 december. Och det har vi gjort upp med Nobelstiftelsen då, därför att de är upptagna till och med den 13. Och sen hoppas vi att kungen och Nobelpristagarna åker ner via vår paviljong i Dubai. Ska vi hålla Nobelföreläsningar där också, va? Lucia kommer bli en mycket märklig upplevelse för dem när de får se. Går omkring massa galna människor med ljus i håret. Vi har väldigt mycket programpunkter. De här aquanauts som gjorde utanför slottet hade vi tänkt skulle göra det i sand från den här stora Alwassel, 83 meter hög, komma ner och göra den här showen. Vi har tänkt att emiratiska barn skulle säkert uppskatta skogsmulle. Det är en företeelse som har stort exotiskt värde i världen, kan man säga. Så ingen begriper vad det är riktigt. Vi kommer att ha vetenskapliga föreläsningar. Vi håller på med både utbildningsradion, vi håller på med Dramaten och Nobelstiftelsen håller på att göra om forskning till teatern. Så att det ska kunna bli en upplevelse för vanliga människor och samtidigt få kunskap om forskning. De kommer vi ha premiär på, de pjäserna här nere. Vi kommer förhoppningsvis ha sånt som Sara Larsson, Swedish House Mafia och sånt också. Speciellt där uppe på vid baren där vi har DJ-plats. De här olika relationerna kan man ha till oss. Man kan bli partner, man kan vara sponsor, official organization och official supplier. Och allt sånt finns att hämta för er som är intresserade. Men som sagt, det här är den största satsningen. Alla landsting har nu blivit regioner och har ansvar för tillväxten. Så att alla landsting är medbjudna i den nationalkommitté som träffas i början av juni nu. Och staten har dessutom gett ut exportpengar regionalt till er alla. Så det finns en förväntan från regering och riksdag att regionerna är med och försöker organisera sina småföretagare. De stora företagen kommer ju med ofta ändå, va? Men ni skulle kunna sätta ihop, och som jag säger, det är en enorm marknad som efterfrågar det mesta. Men de gör inte som vi, de köper inte enskilda produkter och sen bygger sina egna system, utan de vill ha nyckelfärdiga lösningar. Och då måste vi samarbeta om de här från flera olika sektorers sida så att man kan erbjuda lösningar. Och det här är de som är med nu. Det finns ett antal några till som inte har hunnit med här, för det kommer ju varje dag. Men här kan ni se att det är alla typer. Det är tjänster, det är varor, det är precis allt möjligt. Och ni är hemskt välkomna att vara med. Och ni ska också förstå det, att det är ett sätt att göra sig både bekant och säker med vad framtiden innebär. Och hitta helt nya källor också om samarbete som går att använda hemma såväl som på export. Och mitt favoritexempel på att visa vad som händer, det är den här historien som några av er har hört redan om Avicii. För 8 år sedan var han helt okänd. Och för 3 år sedan så hamnade han på ett frimärke. Och då blev det en debatt i Sverige som sa att, för när jag växte upp, då ska man vara död minst 100 år om man inte var kung för att hamna på ett frimärke. Och kungen fanns ju inte så många, så det var ett ganska ensidigt motiv, kan man säga. Äldre människor tyckte att det där var inte bra, va? Man har förstört liksom kulturen då genom att sänka frimärkets status till denna nivå. Och det delade upp svenska folket i 2 delar. De över 35 ställde sig frågan, vem tusan är Avicii? Och de under 35 ställde sig frågan, vad tusan är ett frimärke? Därför de har slutat använda den teknologin. Och vad som händer med det här, vad jag säger, är att ni kommer att tvingas ändra era värderingar vad som är viktigt när ny teknologi kommer upp. Och där står vi just nu, och det är därför världen springer åt alla möjliga olika håll. För en del är inte villiga och tror att värderingarna är längre än teknologierna och försörjningssystemen. Och det kan jag försäkra, det är de inte. Och man måste vara beredd att ändra sig, hänga med och formulera, men vad är då ett värde idag?
som vi ska slå vakt om och utveckla och begå kultur, höll jag på att säga, mission på. För det är de nya värdena som folk kan ha tilltro till och tro på. Så att välkomna i Dubai 2020. Ni behövs där redan idag.